det är inget rockframförande, men den är akustisk i grunden. Men sen så lägger vi på både sång och instrument, så den ska liksom bara vara oemotståndlig. Man ska inte kunna hålla sig från att sjunga med, är förhoppningen och tanken. Och så har du skrivit en ny vers? Ja, fast ärligt talat, jag och Peter, för det är nämligen så här att det är jag som har skrivit musiken och Peter Blonde som har skrivit texten. Vi har pratat om det där med, och det kan vara som så att det kan komma någon ny vers. Men samtidigt är det lite som att skriva om psalmboken. Det gör man inte ostraffat. Så att, osvuret är bäst. Det kan vara som så att den är precis i original, vilket kanske är det troliga. Den kommer ju nu att spelas på varenda hemmamatch med start på premiären den 13 september mot Linköping. Mm, okej, okay. Är det mot Linköping? Ja, 13 september visste jag. Mm. Mm. Men kommer man kunna lyssna på den tidigare? Det tror jag. Johan säger på HV att den ska de nog lägga ut så att den finns att lyssna på redan i sommar, om jag har fattat rätt. Så att vi jobbar som små, vad heter det, illrar för att få det klart så fort som möjligt. Så att det ska finnas något att lyssna på. Ja. Så att det kommer det bli. Då kanske man till och med får höra den bland trubadurerna i sommar nu då. man vet inte. Du tänker på någon så här på sjökanten eller på någon after beach. Ja, kanske. Mm. Snart kommer klacken hit och ska sjunga in kören. Mm. Mm. Och hur tror du det kommer bli? Ja, men som sagt, det hänger väl på lite då hur de lyckas konvertera från att vara supporterklubb till att bli kör. Edvin lät hoppfull. Han verkar vara bossen för kören. Han lät hoppfull, så att jag litar väl helt enkelt på Edvins goda omdöme och tänker att det kommer nog bli jättebra. Klapp i hesa och låter sy och så. HV71 spelar bäst ändå. HV. När man ser runt om sport, överallt fotboll, hockey, så är det alltid en låt innan spelarna kommer in så folk känner gemenskapen. Och att folk får vara tagga ihop och tajta ihop sig liksom och fokusera på att hjälpa laget att vinna. Det finns ju många HV-låtar som gjorts genom åren. Varför har den här just valt? Ja, jag är ju uppväxt med Kruts låt. Det var den första jag hörde. Och det är väl den som är mest omtyckt i arenan också. Vad det verkar som i alla fall. Märker man när den sätts på att det då de flesta sjunger med? Ja, de hade ju den som introlåt i föregående säsong då och det var bra gensvar. Hoppas på att det kan bli ännu bättre den här gången. Filip, du är med i Northbanks men du har sitt plats under matcherna. Vad kommer den här hymnen göra för stämningen i hallen? Jag hoppas att det kommer bli en mycket bättre stämning. Det har varit den. Jag tycker förra året var verkligen ett steg uppåt. Och jag vill ju att min kära sittplats som jag får tillhöra då verkligen kommer igång. Och kan sjunga på den här låt också. För den, jag tror att den alla vågar sjunga på den. Ni har ju varit kör här idag. Hur var det att sjunga? Ja, men det var kul. Lite gamla pojkminnen kom tillbaka. Jag har ju lite kör i mig sen gossetiden. Så det var väldigt kul att få vara med de här riktiga gubbarna och sjunga. Hur var skillnaden mellan att stå i klacken och stå här i studion? Fick man någon släng av prestationsångest? Nej, inte egentligen. Det var som sagt, det var lite annorlunda att stå där inne i en studio och sjunga framför en mic. Men ja, det är ungefär samma folk som står där som är på ståplats. Så ja, det kändes bra.
Är det så att man, om man är helt tondöv, kan man sjunga med i den här låten ändå? Självklart kan man det. Ja då, inga problem. Så då finns det inga undanflykter nu för publiken i Kina för nästa säsong? Verkligen inte.